Tack så mycket. Tack för att jag fick komma hit. Det ska bli väldigt roligt att ge den här föreläsningen. Hoppas ni har mycket kommentarer och tankar efteråt. Åsa Strand heter jag, jobbar på IVL. Men jag jobbade tidigare på Göteborgs universitet. Och det är faktiskt på grund av Susanne som jag är här. Jag började jobba som postdoc med henne 2010 och började jobba med Stilla havsostron. Och sen har det gått. Jag har en vattenbruksbakgrund och så har jag liksom slagit ihop de här intressena. Ostronmusslor, invasiva arter och vattenbruk. Så nu jobbar jag då med odling av inte bara inhemska bivalver utan också Stilla havsostron. Och jag tänkte föreläsningen idag gå igenom lite tekniska, eller väldigt mycket tekniska förutsättningar. Vad använder man för metoder när man odlar ostron i Sverige och lite internationellt? Och jag hoppas att det är vad ni är ute efter, och ifall ni inte tycker det är roligt så får ni helt enkelt inte avbryta mig, så går vi lite snabbare. Oj, ska vi se. Där. Men vi börjar med yngelproduktionen. När man ska producera ostron så kan man få fram yngel på tre olika sätt. Man kan ju samla in de vilda ynglarna. Man kan ta fram yngel genom dammproduktion, det kallas för spatting ponds på engelska. Eller man kan använda sig av landbaserade kläckerier. Och intensiteten eller komplexiteten i de här systemen ökar ju när man går från de här infångning av vilda yngel till landbaserade kläckerier. Jag tänker att jag visar er mest bilder på hur de här olika stadierna ser ut och lite figurer på tillväxt och sånt som vi har samlat in här ute. Så får vi se vad ni tycker om det. Insamling av vilda yngel. En av modellerna som man kan använda är lamellkollektorer. De är egentligen som persienner som man lägger ut i vattenmassan. Funkar jättebra om man har en dammanläggning med kontrollerad vattenkvalitet. Funkar inte jättebra ute i våra vatten. Det finns några personer som har provat det här i Sverige. Och då får man stora problem med påväxt. Sjöpungar är elände. Begränsar vattenflödet mellan de här lamellerna. De är ju som små, de ligger väldigt tätt här. Och kommer in då sjöpunglarver och börjar växa, så blir det minskat vattenflöde för ostronynglarna, och de klarar inte det. Så det som man generellt brukar använda ute i Europa och som vi också använder mycket här i Sverige är de här kineshattarna, eller copels som de heter. Det är små plastdiskar och så täcker man dem i en kalklösning och så hänger man ut dem i havet. Det här har Linnea, Thorngren Mattsson och Susanne och Mats på Kärnö jobbat jättemycket med. De har gjort en rapport om det här, så vill man läsa mer om yngelsamling med kollektorer så tycker jag man ska läsa den här rapporten. Den är jättebra. Jag tänkte sammanfatta lite av det som de har kommit fram till i den här presentationen. Men det första man måste vara medveten om är att när man hänger ut de här kollektorerna i havet så får man inte bara platta ostron, utan man får både platta ostron och stilla havsostron. Här på bilden så ser ni att det här är ett stilla havsostron och det här är ett inhemskt platt ostron. Och det här skapar en hel del problem, för enligt lagstiftningen så får man ju bara odla våra inhemska ostron och inte den främmande ostronarten. Så rent juridiskt sett så ska man då skära av sina kollektorer, separera de här arterna och sen förstöra alla stilla havsostron. Ni kommer förstå sen snart varför det inte är riktigt görbart. När man hänger ut de här kollektorerna så måste man vara medveten om när man ska hänga ut dem. Bottenfällningen är väldigt säsongsberoende. Här har vi till exempel platta ostron. Det här är från Linneas rapport. De föredrar, eller de har en bottenfällningsperiod som är mitten av juli, början av augusti. Om vi däremot tittar på stilla havsostron så överlappar de väldigt mycket, men fortsätter långt in på hösten. Man måste också veta var man ska hänga de här kollektorerna. De är väldigt djupberoende. Platta ostron verkar föredra lite djupare miljöer, 4-5 meter. Medan stilla havsostron igen föredrar grunda områden. Och det här är någonting som vi kommer jobba vidare med nu sommaren 2020. Och se ifall vi kan öka utbytet av platta ostron och minska utbytet av stilla havsostron genom att hänga kollektorer på olika djup.
Sen har Linnea och de också tittat på närhet till ostronbank och har sett att man får en högre bottenfällning både av stilla havsostron och av platta ostron när man hänger sina kollektorer i närheten av en ostronbank. Och det kan finnas flera olika faktorer som påverkar det här. Det finns mycket vetenskapliga bevis som säger att ostronlarver attraheras av vuxna ostron och, ostronskal. Men man vet inte riktigt vad det här beror på. Men det kan ju också vara så att i närheten av en ostronbank så finns det fler larver. Så processerna kring det här är inte helt kända än. Men vill man ha mycket larver ska man hålla sig nära en bank. Men det här ger ju också implikationer för vattenbruk. Att om du har en föräldrar, en broodstock eller en föräldrageneration med ostron så kanske du kan öka rekryteringen på dina kollektorer genom att ha lekostron i närheten av dina kollektorer. Sen är frågan då, ska de hänga i vattenmassan eller ska kollektorerna stå nära botten? För ostronen bottenfäller ju i naturliga förhållanden på botten. Och här då för europeiska ostron eller platta ostron så verkar det inte vara någon större skillnad. De bottenfäller lika gärna på hängande kollektorer som på kollektorer som står på botten. Och det här är en teknik som man använder mycket i Frankrike. Ni såg den här bilden med Coppels. De står på ställningar, avformade ställningar, och de ställer man på botten. Medan här i Sverige så brukar vi hänga våra kollektorer från ytbaserade system. Stilla havsostron däremot, tydlig ökning av stilla havsostron när man har de kollektorerna hängande i vattenmassan. Så det här kan ju också vara ett sätt att optimera insamlingen av platta ostron, att placera kollektorerna nära botten. Ha dem nära en ostronbank och sen på lite djupare områden. Men det här kommer vi som sagt titta vidare på. Det här är bara ett exempel på hur mycket yngel man kan förvänta sig att få. De olika färgerna här de visar olika typer av yngel. Mörkaste färgen här det är stilla havsostron, den orangea. Det är vårt inhemska platta ostron och de som är mitt emellan är sådana som vi kallar för gigas eller Magellana gigas i stilla havsostron då, Bonnebees och Ostrea Unshore. De är inte helt enkla att se skillnad på när de är små, så att vi har följt dem här och försöker se vad de faktiskt blir av dem när de blir stora. Men generellt antalsmässigt så mellan 1000 och 3500 yngel kan man få in på ett ungefär per kollektor, och det varierar ju då beroende på lokal. Det här är en figur som visar fördelningen av stilla havsostron bland de här ynglena. Och här kan ni också se att det varierar från lokal till lokal. Koster av väldigt lite stilla havsostron till exempel. Å andra sidan så var det väldigt få yngel överhuvudtaget på de kollektorerna. Så det kanske inte är världsbäst att samla in yngel där i alla fall. Trots att man får väldigt lite stilla havsostron. Och jag sa att det var svårt att sortera dem, så därför så har vi ett litet projekt på gång där vi försöker använda bildanalys och machine learning för att faktiskt separera ostron, de här ynglena per art, för att få fram ett automatiserat metod för att göra det här på. Hittills har det gått väldigt bra. Vi har använt, det här är ju då våra Ostrea, och här har vi exempel på gigas till havsostron. Och vi har en träffsäkerhet på ungefär 95% i det här systemet. Och det funkar jättebra när man har så här tydliga individer. Men frågan är, vad gör man när de ser ut så här? De är liksom lite som stilla havsostron, men ändå inte riktigt. Och lite som platta ostron, men ändå inte riktigt. Så nu håller vi på att köra genetik för att se, vad är det här egentligen? Och så ska vi träna programmet på de här bilderna och se om vi kan också artbestämma de här osäkra individerna. Sen har vi den här nästa tekniken, dammproduktion. Och det här är någonting som är ganska nytt. Har ju använts under en lång period i Norge i form av pollsystem. Men dammproduktionen handlar mer om att man gödslar för att en sluten vattenmassa för att få till en planktonproduktion och också öka temperaturen i den här begränsade vattenmassan. Och på så sätt få ostron som man lägger i där att leka naturligt och få fram yngel. Så det här är ett mer kontrollerat sätt att producera yngel jämfört med att hänga ut kollektorer. Man kan styra födotillgången genom att tillsätta gödsel.
Man kan kontrollera temperaturen på ett annat sätt, gynna reproduktion genom att få en högre temperatur i dammarna. Så man får ofta en bättre produktion, men samtidigt är det ett ganska instabilt system och har man otur så kraschar det. Man kan inte bara ha en damm utan man måste ha minst 4, gärna 10 för att veta att åtminstone hälften eller 2/3 av dem kommer fungera. Men det här är också... Det här använder man både för stilla havsostron och platta ostron, men det är framförallt det vi är intresserade av är i platta ostron. Så det vi har gjort är att vi har tagit fram ett av problemen med det här är som det står här, att det är framförallt industry know-how. Folk i Europa, i Danmark och på Irland som använder den här tekniken, men det går inte att, då måste man åka dit och så får man jobba med dem ett halvår och lära sig hur det fungerar. Det finns inte nedskrivet någonstans hur man ska göra. Så det vi gjorde förra året var att vi faktiskt besökte de här ställena, frågade dem hur de gjorde, läste litteratur och tog fram ett protokoll för hur man ska göra det här. Och nu har vi utvärderat det på Irland i somras tillsammans med en kollega. Och det här är då, här har vi temperatur, det är den här kurvan här uppe och här är då antalet larver. Och här har vi 20 graders gränsen där man tror att, som man brukar generellt säga, att det behövs 20 grader eller högre för att ostronen ska föröka sig. Och här ser man en jättefin korrelation att ja, men temperaturen gick upp högt över 20 grader och sen så några dagar senare så fick man larverna i vattnet. Så att det verkar ha funkat väldigt bra med det här protokollet. Och vår förhoppning är nu att vi nästa sommar ska kunna gå vidare och utvärdera det här på fler ställen, både i Danmark, Irland och kanske här i Sverige. Det tredje sättet är ju kläckeriproduktion och det här är en ganska komplicerad process. Ni har säkert pratat mycket om rassystem hittills och vad som krävs för att hålla det här igång. Och kläckerier är ju, baseras på samma teknik. Men när man hanterar bivalver eller musslor och ostron så måste man ju börja med att producera mat. Så det här är mikroalger och man ökar produktionen av mikroalger. Musslor och ostron äter ju mikroalger och enorma mängder. Så ska du ha en gedigen yngelproduktion så måste du ha väldigt mycket mikroalger. Och det här är väldigt kostsamt för det är en omfattande aktivitet i kläckeriprocessen. Sen måste du naturligtvis ha din broodstock, alltså dina föräldradjur. Du ska konditionera dem, du ska öka temperaturen och då kommer de släppa ut sina larver som då samlas upp i en liten behållare här. Här på den här bilden, nu syns det lite dåligt där, jag tror det syns bättre på... Nej, nu syns det inte alls där. Det här lilla skrufset som är på ytan, det är larver, ostronlarver som då har omvandlats till små bebisostron. Och det är en av fördelarna med att göra det här i kläckerier för att då får du ostron som inte sitter fast på någonting. Ute i naturen så kommer de ju alltid sätta sig på ett substrat. Och även i dammar där använder man ju, även om du får fram larverna på ett mer kontrollerat sätt så använder du fortfarande kollektorer för att få själva ynglen, samla in ynglena. Men här kan du alltså få helt solitära små yngel utan som inte sitter på någon typ av substrat. Och sen så måste man då ha ett litet nursery stage då för att ta hand om de här bebisynglarna. Det här är en figur på yngelproduktion eller larvöverlevnad rättare sagt från Koster. Kläckeriet som vi har uppe på Koster. De har ju haft det lite knackigt här i början men nu både förra året och i år så har det gått jättebra. De har äntligen knäckt koden verkar det som för hur man producerar yngel. Och det är jätteroligt. Nu är det upp till bevis. Klarar de det nästa år då kommer jag tro på det seriöst. Men det stora problemet nu är ju vad gör man med dem? I kläckeriet så får man ju fram dem till 5 mm. De är väldigt känsliga i det här stadiet. Så då måste man ha någonting som kallas för nursery system. Alltså yngelsystem. För att få dem till en storlek där de är mer stabila och klarar förhållandena ute i havet. Så här har vi börjat arbeta med ett low-tech, ett väldigt enkelt system.
Där man helt enkelt bara lägger in sina små yngel i de här ramarna, låter dem flyta i ytan och så vänder man dem i jämna mellanrum. Se till att det inte blir fintråd i alger och såna här saker. För då blir det god vattenomsättning till dem hela tiden och de tumlas runt lite, det blir ingen syrebrist. Det blir ungefär som det här systemet jag visade i kläckeriet där de var i flaskorna och tumlar runt. Om man ska ha mer storskalig produktion så brukar man använda såna här strukturer, de kallas för FLAPSI, Floating Upwelling Systems, och de baseras på att man har en kanal i mitten med en pump som pumpar ut vatten ur anläggningen, och då kommer det sugas in vatten genom de här behållarna där ostronen ligger. Och då blir det väldigt bra vattenomsättning till ostronen, bra syreförhållanden, bra födotillgång. Och på det sättet så kan man ha väldigt höga tätheter av väldigt små yngel. Och att de fortfarande mår bra och överlever och växer. Och sen när man äntligen har tagit sig förbi de här kritiska stadierna, fått tag på sina yngel, fått dem att överleva själva yngelstadiet, så ska man ju då producera dem till marknadsstorlek. Och här har vi igen tre olika huvudprinciper av system. Ytbaserade system, vi har hängande system som hänger i vattenmassan, och så har vi bottenbaserade system. Ytsystem är väldigt populärt ute i Nordamerika till exempel. Vi har ett företag här i Sverige som jobbar med det, Havstingsunds Ostron. Jättefint företag, det funkar otroligt bra för dem. Det här är ett system, ett exempel på ett småskaligt system. Man har såna här små flytpontoner och så har man en liten påse fastsatt på den. Och så ligger det och flyter så här i ytan. Fördelen är att ostronen, de blir lite tumlade. De har god tillgång till föda hela tiden. Och de har god tillgång till syre och såna här saker. Så att det är väldigt bra förhållanden för dem. Om man vill göra det lite mer storskaligt så brukar man använda den här typen av stora nätburar, och i de nätburarna så lägger man de här påsarna med ostron. De här är ju ganska tunga att hantera och det finns tekniker för att hålla på och flytta runt dem och flippa dem. Men fördelen med det här är att när man odlar ostronen så ligger de så här, och när man börjar få mycket påväxt på dem då flippar man runt dem så här och så låter man dem vara ytbaserade på det här sättet ett dygn eller två. Ostronen klarar det utan problem, men påväxtorganismerna klarar inte det. Framförallt inte de som är mjuka alger, sjöpungar, den typen av organismer. Så för att bli av med påväxt så är det här ett väldigt bra system. Sen har vi de hängande systemen. De kan man ha både på grunda områden och på djupa områden. Det här är ett exempel på ett system som funkar väldigt bra i tidvattensområden, så det funkar inte jättebra för oss. Då har man små pelare och man har linor, och på de linorna så hänger de här korgarna. Och i de här korgarna så har man inte bara ostron, utan man har också ett litet flytelement som är på undersidan av korgen här nere. Så när tidvattnet går ner så hänger korgen i sin lina, och när tidvattnet går upp då flippar den över och hänger upp och ner. Och det här är ju jättebra, dels för att man blir av med påväxten när de är torrlagda under lågvatten, men också för att ostronen tumlas hela tiden och då får de en väldigt fin form. Man tumlar bort den här tillväxtkanten och de blir väldigt kupiga och fina. Det här används framförallt för stilla havsostron. Sen har vi den typen av system som vi använder oss mycket av i Sverige. Långlinjesystem, vi är ju vana vid långlinjesystem för blåmusselodling, och så har man anpassat det då för ostronodling. Det här är våran rigg som vi har här utanför Långgap. Om ni har en båt, jag vet inte, ska ni ut och åka någon? Nej. Nej, men då får ni se den på bild i alla fall. Vi har ett stort polyetylenrör, det är 54 meter långt, och på den så har vi en repstruktur. Och i den repstrukturen så kan man hänga korgar eller musselband eller vad man nu känner för. Och vi har då den här typen av korgar där vi har våra ostron i. Och i det här systemet så tittar vi på olika saker. Vi gör ju odlingsförsök både med blåmusslor, med inhemska platta ostron och med stilla havsostron. Och en av sakerna som vi vill titta på är det här med påväxt. För den tanken vi har är att man kanske kan använda djup manipulering både som ett sätt för att öka kvaliteten på de odlade organismerna, för när de förökar sig så blir de ju av väldigt dålig kvalitet.
De blir tunna och vattniga. De släpper ut all energi de har i kroppen. Släpper de ju ut och föreskapar larver och yngel. Men om vi då kan sänka ner ostronen till ett större djup där det är lägre temperatur som gör att den inte förökar sig, så skulle man kunna ha en produkt av god kvalitet under en längre period på året. Men också det här med påväxt. Det här är då korgar som har hängt på olika djup. Den här har hängt på 25 meter, den på 15, den på 7 meter och den här på 3 meter. Och ni kan se skillnaden i påväxt. Under 15 meter eller 15 meter djupare, det är under språngskiktet, där det är väldigt lite påväxt generellt. Så under sommarmånaderna, när det här, så här blir det på en månad och kräver otroligt mycket skötsel, så kan det kanske vara fördelaktigt att faktiskt sänka ner sina ostron och minska risken för påväxt. Här har vi en graf där vi tittar på tillväxt för ostrea, för platta ostron. Vi började här i april. Vi har olika storlekskategorier, men det här är för de stora ostronen. Och det här, de grå pelarna här, är i ytvatten och ni kan se att de har vuxit väldigt fint nu fram till oktober. Sen har vi då hur de har vuxit på 7 meter, på 15 meter och 25 meter. Vi börjar djupbehandlingarna här under sommaren. Och det som är lite roligt med det här är inte bara att de växer. Vi ser en tydlig skillnad mellan djupen. Men skillnaden är inte så stor som vi trodde. När vi drog igång det här försöket så fick vi ofta höra att det där kommer aldrig funka. Ostronen kommer inte klara att vara på 25 meters djup. Men det gör de. Och de faktiskt till och med växer. Här har vi då hur stora de var när vi satte igång det. De var ungefär 18 mm och vägde ett halvt gram. Och i september var i april och i september här nu så var de 41 mm och 7 gram i ytvatten. 25 och 1,5 gram på 25 meter. Så de har inte vuxit jättemycket på 25 meter, men de växer. De överlever och de växer. Bara det är intressant i sig. För det här innebär ju att det finns någonting för dem att äta där nere. Och nu håller vi på att följa upp det också och tar prover för att titta på både planktonförekomst men också partikulärt organiskt material som ostronen kan äta. För att se hur ser födotillgången ut för dem. Gäller det även då med stilapsostronen? Är det samma? Japp, det är samma mönster. Här är för, ja men titta här, det här är för platta ostron, det här är för stilla havsostronen. Här var de 15 mm och 0,4 gram när vi hängde ut dem i april och i september så var de då 47 och 14 gram i ytan och 24 och 9 gram på 25 meter. Så att de, alltså stilla havsostronen växer ju väldigt mycket bättre, mycket snabbare. Men för mig så är det roligt att ja, men det finns förutsättningar att ha dem på 25 meter. Och om vi kopplar det här då mot det här med påväxten som jag pratade om, så finns det ju möjligheter då att utveckla en metod där man faktiskt sänker ner ostronen under en viss tidsperiod och har dem som levande förvaringssystem på större djup för att bibehålla kvalitet eller minska påväxt. Ja. Senaste mätningen så var de här stillhavsostronen 26 gram och 56 mm. Det är inte illa. Det är bara några månader. Här har vi överlevnad. För vi tittar inte bara på tillväxt utan vi tittar också på överlevnad. Det är ganska mycket information i den här grafen. Här har vi då mortaliteten, kumulativ mortalitet. Där vi alltså har lagt ihop dödligheten för varje tidsperiod som vi har tittat på. Och i början så hade vi ju bara ostronen i ytan för att de skulle få växa till sig lite. Och då hade vi ingen dödlighet i maj, lite dödlighet i juni och så lite högre i juli. Och sen delade vi upp dem i olika djupbehandlingar här. Och det som är intressant att se här är att dödligheten minskar faktiskt med ökande djup. Och det här är också intressant att följa upp. Det här är för platta ostron så här. Har vi inte, vi förväntade oss inte att se det här. Om något så trodde vi att de kanske skulle dö ner på större djup. Men vi får en helt annan trend här. Hade det varit stilla havsostron så hade vi trott att det skulle kunna se ut så här på grund av förekomst av patogener, alltså parasiter och sjukdomar helt enkelt.
Men vi har inga sjukdomar som vi känner till som påverkar platta ostron. Så det här mönstret är väldigt intressant. Har förmodligen att göra med temperaturstress. Och här ser vi också skillnaden mellan stora platta ostron och små platta ostron. Dödligheten för de stora ostronen ligger runt en, ja, men 20% kanske. Men den är väldigt hög för de små. Så här har vi ett identifierat igen ett känsligt stadie där vi behöver jobba vidare för att öka överlevnaden för de små ostronen. När du säger små, är det de som har alltså producerat samma år? Eller är det... Nej, det här är de som kommer från kläckeriet, de som jag visar som var 15 mm, ett halvt gram. Ja, så då, hur gamla är de då, menar du? De togs fram i februari. Alltså det är års. Så det är årsostron, ja precis. Ja. Ja. Och de men, andra är ett år äldre? Eller? Nej, de är samma, men de har olika, de växer olika snabbt. Eller rättare sagt, nej, de är inte samma riktigt. De som är större, de är kläckta i februari, och de som är mindre, de är kläckta i april. Så det är lite skillnad i produktion, men de kommer från samma år. Sen det sista systemet som jag vill nämna bara som hastigaste är bottenodling. Det här är ingenting som vi gör i Sverige idag, men någonting som vi ska försöka testa lite nu under sommaren 2020. Bygger på att man har den här typen av korgar som står på små ben, så att korgarna kommer upp lite från botten, så att man undviker det här med syrebrist och sedimentation och sådana saker. Och så står de helt enkelt på botten på det här sättet, och man har små kranar och lyfter upp dem med när man ska hantera ostronen. Det jag visade på föregående bild var ett ganska småskaligt system, och så här kan det se ut ifall man har ett lite mer storskaligt. Då är det återigen de här stora metallburarna, men här har vi alltså tre lager med ostron och vi har fyra avdelningar med ostron. Så i varje sån här så är det 12 påsar med ostron. Så det är ganska mycket. Den här har stått, nu ser vi, från september till juni, och ni kan se mängden påväxt på den. Så när man har den här typen av system så måste man hantera det på något sätt. Sen så såg jag i min rubrik att jag skulle prata lite om offshoreodling också. Och nu är det så att offshoreodling är kanske bättre lämpad för blåmusslor än för ostron. Generellt sett väldigt lite aktiviteter när det gäller offshoreodling för ostron. Så jag tänkte att jag bara nämner kort några initiativ som är på gång när det gäller blåmusslor. Finns till exempel ett kommersiellt företag utanför Storbritannien som kör storskalig musselproduktion. Nu snackar vi, jag tror de har en produktionskapacitet på ja, i alla fall 10 000 ton per år i den här anläggningen, som är i riktiga utsjömiljöer. Och där har de utvecklat en helt ny teknik med specialflöten och såna här saker för att hantera förhållanden som är där ute. Det görs också väldigt mycket arbete i Nya Zeeland när det gäller odling i utsjömiljöer. Och vi höll en workshop här för bara några veckor sedan när vi diskuterade just möjligheter och utmaningar med odling av låga trofiska arter i utsjömiljöer, och kom fram till att vi ska inte använda offshore, utan vi ska använda odling i högenergiområden eller i exponerade områden. För offshore, det indikerar att man är väldigt långt från land. Men man måste inte gå långt från land för att komma till områden där man har väldigt exponerade förhållanden. Och det är egentligen exponeringen som är den stora utmaningen. Sen, det här är ett exempel från USA. Det är en kille som har utvecklat det här, en musselodlingsflotte. Det är inte heller en teknik som vi traditionellt använder här i Sverige, men används jättemycket i Spanien till exempel. Så han har utvecklat en nedsänkningsbar flotte som också då kan hantera exponerade områden och som rör sig väldigt bra i förhållande till vågor och strömmar. Och den tredje saken som jag vill nämna när det gäller odling i exponerade områden är att det här är någonting som kommer väldigt mycket just nu också. Att man kombinerar energiproduktion till exempel med vattenbruk. Och det finns för- och nackdelar med det. I vissa områden så har man inte utrymmen att expandera i insjöområden, så man måste optimera nyttjandet av utsjöområden. Medan vi hade en odlare på workshopen här som sa att om man inte måste
gå utom skärs, så gör inte det utan stanna inom skärs. Så från ett vattenbruksperspektiv så vill man hellre hålla sig i kustnära områden. Ja, men det var väl det. Så förlåt att jag drog över 4 minuter. Du var inte värst. Liksom. Nej, det var bra. Det var bra. Vi började lite sent. Ja. Har ni några frågor på oss? Yes. Men finns det skillnad på köttkvaliteten av kustrarna baserat på vilket ni har? Alltså, tänk er smak och... Det ska vi kolla på, kanske den här sommaren men förmodligen nästa sommar. Planen nu är att få upp dem till marknadsstor storlek och sen kan vi börja kolla på det här med produktkvalitet. Yes, en bra fråga. Men jag tror ju inte att de har lika bra köttkvalitet, de som är på 25 meter. Nej. Det brukar de ju inte få, de brukar inte heller få sina bonader fullt utvecklade och så. Nej, men det är lite det som är poängen, att om man inte behöver investera energi på att föröka sig så kan man lägga den på tillväxt istället. Med ostron så är det ofta så, också, eller man har sett det, man har ofta ostronproduktion faktiskt i områden där det inte är jättebra näringstillgång. Och sen skördar man de här och flyttar dem till områden där det är gott om näring och så låter man dem vara där en månad eller två och då tjockar de på sig liksom, så att det kallas för konditionering. Det använder man mycket i Frankrike till exempel, för där har man faktiskt överskridit produktionskapaciteten när det gäller ostron. Så man har så mycket ostron att de äter så mycket mat att de helt enkelt inte får tillräckligt mycket mat per individ. Så de växer bra men de får väldigt lågt köttinnehåll, precis som du säger. Och sen förflyttar man dem då till områden där det finns mer mat, färre ostron. Och så får de tjocka på sig under en månad eller två innan man skördar dem för konsumtion. Så det går ganska snabbt att få upp köttinnehållet. Ja, det är en fråga där. Jag tänkte på sjukdomar. Jag har lite problem med sjukdomar. Ostron förstås. Ja, på Stilla havsostron. Ja, jag har inte hunnit sammanställa det datat, men där är ju massiv dödlighet för Stilla havsostron under första året. Men vi tror också, eller vi har indikationer på att har de varit igenom det här en gång, de som har överlevt, de tål det bättre nästa gång. Jag tänkte rent praktiskt, om man går för en sån här kinesa, eller vad den heter, ja. Med blandade både Stilla havs och Antarktis och Europa. Hur gör man för att separera dem utan att förstöra de som man ska äta? Ja. Det man gör är, ni kommer gå på en rundtur här i eftermiddag och Carl kommer vara i labbet och kan han visa er kollektorerna hur de ser ut. Men det man gör är att man tar egentligen, då, det finns maskiner för att göra det här också, men nu har vi gjort det för hand för vi gör det i så liten skala. Så man tar de här kollektorerna, sen drar man av all kalk, alltså att man kalkade dem. Så man drar av all kalk, samlar ihop kalk och alla yngel. Och sen så bara vaskar man igenom det här så man får ut ynglena i en fraktion och så skräpet i en annan då. Och sen får man helt så ynglena klarar det, för de sitter ju på kalken och kalken lossnar. Så att det är inte något problem. Men sen är det, alltså det vi har gjort är ju manuell sortering. Och det är det de gör i Hastensunds ostronodling också. De går igenom alla yngel och tar bort alla som är tydliga gigas. Vi sorterade 22 000 yngel. Det tar sin tid. Att ur ett liksom kommersiellt perspektiv så kan man inte hålla på så. Vi gjorde ju det för att kunna titta på hur mycket gigas får man i förhållande till hur många ostria. I vilken storlek kan man faktiskt se tydlig skillnad på dem. Vissa är jättetydliga jättetidigt, men sen har vi den här fraktionen som är jättesvåra att se skillnad på. Men vi hoppas på det här bildprogrammet att det ska kunna hjälpa till. Hur pass känsliga för vattentemperatur? Ja, alltså ostria, det känns som att ostria är känsligare än gigas. Det vi såg nu var att vi hade en enorm tillväxt från september nu till november när det gällde Stilla havsostron. Det hade vi inte förväntat oss. Men vi såg ju också det här, så det var ju en positiv grej att de växer väldigt bra under vintern och sen höst, eller tidig vinter och sen höst. Bättre än vi hade förväntat oss. Den figuren jag visade med dödligheten för ostria visar ju att ynglen är väldigt känsliga för
kan vara känsliga för höga temperaturer. Men det är säkert en kombination mellan odlingstäthet och födotillgång också. Så det här är också någonting som vi skulle vilja titta vidare på och se om var hittar vi optimala odlingstätheter i förhållande till temperatur och födotillgång. Du hade också en fråga. De här kollektorerna, hur många stänger är det på dem? Det är 7 stänger och på varje stång så är det 40 hattar. Ja, jag har sådana fast det är igen och igen då. Ja, just det. Jag har aldrig prövat det. Nej, men det får du göra. Ja. Jag kan ju passa på att göra lite reklam för det också, att nästa sommar så vill vi sätta igång och testa och utvärdera olika odlingsmetoder. Testa ett ytbaserat system, ett hängande system med korgar och ett bottensystem. Så om det är någon som är intresserad av odling, som har erfarenhet av att odla ostron och som vill vara med i det här, så skicka ett mejl till mig, för vi ska hålla ett möte om det förhoppningsvis i januari-februari och se bara hur många som är intresserade och vilka som skulle vilja vara med. Då, tack så mycket. Tack Åsa.